Ja, det var första versen på den första salmen i vår salmbok som vi lyssnade till. Den andra versen och tredje lyder så här. Cherubim och serafim, änglar och makter sjunger evigt, ropar utan rast till dig. Helig är du, helig, helig. Himlar, jord och allt som är, lovar Gud ditt majestät. Skyn av vittnen lovar dig, trons profeter och apostlar, himlaskaran klädd i vitt, ur bedrövelsen förlossad. Dig bekänner fröjdefullt kyrkan hela jorden runt. Ja, Mikael är ju en av de änglar som nämns vid namn i vår bibel. Gabriel känner vi också till. Gabriel som betyder en Guds kämpe. Han som kom till Maria och sa, var inte rädd. Du ska föda en son. Och han ska bära namnet Jesus. Mikael, hans namn, det betyder vem är som Gud? Det kan man ju fundera på. Vem är som Gud? Ibland försöker vi låtsas att vi själva är gudar. Och så kommer vi ibland på att det är vi ju inte. Vi är inga gudar. Och ibland är vi inte änglar heller. Men vi kan vara det. Vi kan betyda någonting för andra människor. Änglar, det är sådana som kommer med goda budskap. Som är sändebud från Gud. En Guds omtanke som sveper in över världen och över oss. Ibland kan vi känna den där andevinden, änglavinden röra vid oss. Hjälp oss när det är tungt och svårt. Kanske kommer den genom en medmänniska. Kanske till och med från någon vi inte hade väntat. Vi har fått lite stöd, lite hjälp, lite omtanke. En hälsning från det himmelska. Och så orkar vi vandra vidare. Orkar vi få nya krafter till att hjälpa andra. Och klara ut ondskan i världen. För den där kampen, den pågår ju alltid. Den var en gång i himlen. Den pågår här bland oss på jorden. Det märker vi allt för väl. Jag läser ur evangelietexten på söndag. Evangelisten Lukas skriver. De 72 kom glada tillbaka och sa, Herre, till och med demonerna lyder oss när vi uttalar ditt namn. Han svarade, jag har sett Satan slungas ner från himlen som en blixt. Jag har gett er makt att trampa på ormar och skorpioner och att stå emot fiendens hela styrka och ingenting ska skada er. Men gläd er inte över att andarna lyder er, utan gläd er över att era namn är upptecknade i himlen. Så fantastiskt. Våra namn är inskrivna i livets bok. Gud håller reda på oss. Gud vill oss väl. Han sänder änglar till oss och hjälper oss på vägen. Därför vågar vi be. Himlarnas Gud som sänder dina heliga änglar till vår hjälp mot ondskans alla makter. Ge oss glädje och uthållighet i den goda kampen. I Jesu namn. Amen. Och så får vi förenas med kristna i hela vår värld. I Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Och Herren välsigna oss och bevara oss i för evighet.